De visade bara spelen liksom. Berätta inte vilka funktioner typ som kommer till den, bara vad det är för någonting i den. Eller något, visade inte ens hur den såg ut, utan de bara visade spel. Som ja, inte var så där jätteupphetsande. Vad skulle du säga var det bästa på konferensen då? Det skulle väl vara det här Zombie U som verkar rätt lite mer hardcore spel till hardcore gamers, men det känns ju ändå som att Wii U inte har liksom, de har inte visat så mycket för hardcore spel under åren med Wii, så nu att de släpper världens hardcore spel som Zombie U. Ja, de visade Xbox Glass, lite schyssta spel, Gears of War, ny trilogi på gång, och ja, Internet Explorer i Xbox med Bing Search. Vad skulle du säga är det bästa på konferensen? Ja, det bästa på konferensen var väl Xbox Glass. Begränsad funktionalitet tror jag dock att den kommer ha, men det mest nyskapande de gör. Visade, vad heter det, crossplay med PlayStation Vita. Lite nya spel. De visade Last of Us heter det. Och det här nya från Quantum Dreams. Jag kommer inte ihåg vad det hette. Någonting med Two Souls. Två helt nya IP:n som de visade. Det var modigt att köra det här nu. Samtidigt visar de en ny serie av God of War som inte är så himla kul.